20 minuter över 10 och jag står faktiskt här med en filmstjärna nu. Får man kalla det där, Stig Oskarsson? Ja, det går väl om du vill det. Känns det bra att vara en filmstjärna? Det känns bra. Ja, du, det är nämligen så här att jag har hört att ni har spelat in en film som handlar om Valle i kojan. Och då undrar man ju såklart, vem var den här personen? Ja, han var en ensam varg, bodde där uppe i skogen. Han kom ju hem till gården där jag bodde. Han gick hem när det var så mörkast. För min far och mor och farfar och farmor stannade ut mat åt i stugan där nere på kvällen. Så kom han hem och upp det och sen gick han tillbaka igen. Upp till kojan. Hur såg det ut i den här kojan då där han bodde? Ja, det var ju vanlig lita kola koja. Han kunde inte ligga rakt för att han fick ligga med benen upp. Alltså. Det gick inte ligga rakt, det gjorde det inte. Så det var väldigt primitivt och enkelt? Ja, och... det var det ju. Ja. Vet du. Varför är det viktigt för er att göra en film på det här? Varför tycker du det är viktigt? Ja, vi har ju pratat om det, men det har inte blivit opera nu i år. Det är roligt att bevara lite om det. Om den kulturella historien kanske också, den som finns. Ja, ja, just det. Ja. Men vad var han för en person då? Hur kommer du ihåg honom? Ja, jag kommer ihåg hela mitt, så jag var 25 år och vart han ju död. Så bodde vi alldeles intill varandra då. Han var ju, ville vara ensam och det. När han inte var onykter ville han ju prata med folk, han som alla andra. Hur kom det sig att han stannade kvar i den här kojan då och inte flyttade in någon annanstans? Att han flyttade upp till kojan, det kom han på det att de tog broren och tog ålderdomshemmet. Och då var han ju rädd. Vet. Jag kom hem från skolan och tog de broren. Och han stod och höll i sig i dörrposten. Där han, och då var det två gubbar som sköt på. Och då han brörde rädd ut där. Och då var han alldeles rädd så då. Då flyttade han upp till skogen. Han var rädd att det skulle gå likadant för honom som för broren. Och hur känns det nu då? För nu är ju filmen klar och du har fått sett resultatet. Hur kändes det att titta på filmen? Ja, det var bra. Ja. Det var duktiga filmare. Så det... Och duktiga skådespelare antar jag. Ja, det är sådär. Men det var duktiga och de som filmar. Ja. Har du gjort film förut? Ja, nej. Ja, jag har aldrig sett någon film förut. Ja. Nej, det är bra. Det var min bror var ju med också. Ja. Och räddade många situationer för mig. Ja. Var det någon kul situation där som höll på att gå åt skogen? Nej, det var det inte. Nej. Det gick bra. Ja. Det blev ju ett resultat och massor med människor som har sett den här filmen också. Ja, det var ju kyrkan i Snavlunda. Det var ju fullt första gången och nere på fullt andra gången. Mm. Vad säger de då? Känner de igen det? Eller vad får du för kommentarer? Ja, jag byter namn nu. Jag heter ju Valle nu. Jag heter ju inte Stig längre, utan det är ju Valle. Mm. Ja, det jag var bra. Jag tycker det var konstigt. Jag tyckte jag var så bra, men det säger alla att jag var bra. Ja. Får du suga åt dig där och känna dig stolt? Nej. Ja, det får du visst. Du, Stig Oskarsson, vi får se om vi ser dig i Hollywood så småningom då. Ja, det är inte omöjligt. Nej, det är tanken. Och kanske med en sån Oscar-statuett i handen. Absolut. Ja. Det tar du. Ja, men det är bra. Du, tack för att du kom och hälsade på här och berättade lite om Valle i kojan. Det gjorde du bra, Stig. Det är ju jättebra. Har du gjort film förut? Ja, nej. Jag har aldrig sett någon film förut.